Ett långt sista steg ger en lång pendel och vridmomentet ökar. Om foten sätts bredvid bollen ger detta en möjlighet att träffa mitt på bollen med högre fart på tillslagsbenet. Om foten sätts i bollens tänkta riktning skapar detta en bättre precision och högre hastighet på grund av rätt rörelseriktning på knät. Ett sträckt stödjeben ger också ett mer sträckt tillslagsben. Pendla långt tillbaka med tillslagsbenet och ha höften sträckt. Den ökade vridvinkeln i höften ger möjlighet till höftböjarmusklerna att förkortas en längre sträcka och därigenom sätta större fart på foten. Ett böjt knä och sträckt vrist gör att knästräckarmusklerna bidrar till att sätta fart på foten i slutet av pendelrörelsen. En lång efterpendling ger ingen inbromsning före träff, men skapar högre hastighet och bättre precision.